In Swedish. Jag kan varmt rekommendera skräddare James Taylor. Servicen har varit fantastisk, kvaliteten är mycket bra och ett exempel på det är när vi hade stämt träff för provning så ringde han och sa att dessvärre är han aningen försenad och erbjöd sig att komma till hotellrummet och det där utföra provningen där. Han kom på utsatt tidpunkt, allting sköttes klanderfritt, vi var mycket nöjda och jag kan varmt rekommendera hans tjänster åt vem som än behöver. Thank you.